Välkomna till i där jag, Carl Stanley, diskuterar saker som våra riksdagsvarelser ignorerar. Det verkar till och med vara så att de skiter i det vi diskuterar här. Det verkar faktiskt vara så att det här är det enda stället på hela planeten där detta faktiskt diskuteras. Idag diskuterar vi något som vid första anblick kanske kan verka ointressant. Men! Ni kommer märka att det finns en twist. Vilket är bäst? Buss eller tåg? Det är ju egentligen en ganska bra idé det här med att färdas i trånga plåtlådor tillsammans med andra människor. Det känns liksom rätt att byta kroppsvätskor med gemene man. Det är det som är allemansrätten! Att man får svettas med vem man vill i trånga utrymmen. Tror jag. Hur ska vi då avgöra vilken av de här som faktiskt är bäst? I vanlig ordning har jag klurat ut några kriterier och här kommer den första. Välkomnandet! När man stiger ombord på ett fordon så vill man ju på något sätt känna sig välkommen. När det till exempel gäller bussen, ja då kan det se lite olika ut beroende på chaufför. Det kan till exempel se ut så såhär. Nämen hej! Välkommen ombord! är yeah, welcome aboard så att säga! Nu är du på sjuans linje och den kan ta dig runt jorden vet du, jajjemen! Det är bara gå bak och sätta dig och blir det några problem så kommer du fram och pratar med farbror så löser vi det vet du. Jajjemen jajjemen jajjemen! Ja, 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 ja. I'm gonna pop something This is fucking a awesome. Eller så kan det se ut så här Hej! Jag sätter Kommer ni däremot ombord på ett tåg så kan välkomnandet låta ungefär såhär. Om jag då får välja på att någon faktiskt tittar mig i ögonen och ibland ser lite glad ut. Eller att någon låter som en full dansk. Eller som det också kallas, en dansk. Så väljer jag nog faktiskt den som tittar mig i ögonen. Ett stycke poäng till Sitt Sittmöjligheterna. Chansen att få vila lårmusklerna under den kollektiva resan kan avgöra totalt om det blir en pina eller en av dagens skönaste stunder. När det gäller både buss och tåg så finns det faktiskt bara en enda anledning till att man inte skulle få sitta. Den är hemsk, den ger mig mardrömmar på nätterna och när de går ombord så känns det som att hela hjärtat ska börja skaka. Tanterna. Man ser dem på hållplatsen och även en artist som jag börjar tro på alla gudar jag kan komma på. Gode gud, helt seriöst, jag tror inte på dig egentligen men nu är det lite nödläge här, så alltså, helt seriöst, måste hon verkligen sitta på min plats? Kom igen alltså fan jag har inte sovit någonting. jag behöver verkligen vila, kom igen vad fan. Hon har väl inte bråttom? oss börja om flera timmar! Om de ändå skulle få för sig att komma ombord så tittar man sig lite diskret omkring för att försäkra sig om att det faktiskt är nödvändigt att de sitter på just ens egen plats. Och det är klart att det är det! Då får man stå och svettas bredvid någon jävel med en hund som vägrar sluta nafsa en i anus! Alltså minuspoäng till båda! Priset är för högt på båda men tåget är fan värdejävla lösa där! Så de får fan ett jävla minuspoäng till. Alltså vinner tåget den här fighten. Stopp! Det blir väl bussen som vinner nu. Ser du den här feta jävla nollan? Och här, min kära vän, finns en tvåa. Är det konstigt att Sverige är dåliga i Pisa-undersökningarna? Klar seger till tågen där. Tack för att ni tittade på i Glöm inte att gilla och prenumerera. Välkomna till LVL Network. Här har vi det jävligt roligt. Här är min egen kanal och, eh, som vi alltid brukar säga, puss och liknande.